Och vi ska ju blicka lite grann framåt i mm. det här avsnittet. För på onsdag, och det blir väl dagen det här avsnittet kommer så har vi ju rapport från Securitas. Ja. Det ska bli spännande. Eh, Securitas har ju gått ganska bra i år, men den är väl rätt billig ändå? Va? Ser det ut som i alla fall för mig. Ja, men för att vi spånar lite. Vilka rapporter som är kvar kan vara intressanta. Det, det finns en rad småbolag som kan vara spännande. Men nu valde jag att fokusera lite på Securitas. Eh, lite av den anledningen också att det är ju väldigt många som har lyft fram den här som köpvärd för att man... då nu har man då gjort det här stora förvärvet av Stanley för några år sedan. Eh, vad ska man säga, Den här eh, integrationen verkar ändå ha fallit på plats. Vi tror på starkare marginaler framöver. En bättre produktmix när de med digitala produkter ska ersätta det fysiska. Ja, det är någon sorts digitaliseringsresa man är på. Ja, exakt. Det kanske ska bli mer övervakningskameror exempelvis. Istället för att eh, två övervaknings... Eh, vad heter det? Vakter ska sitta i ett bås och, ja, men, och hålla ja, men lite så. exakt. Så den, den resan gillar ju marknaden. Att man ska bli mer höglönsam och kunna tjäna mer pengar. på Det sättet. Det är också lite grann av ett kontracykliskt bett. Tänk om vi har in för mycket cykliskt nu framöver. Då det kanske det är bättre att ha något mer stabilt, som Securitas. Alltså. Men fokus har ju varit på skuldsättning och kassaflöden. och Det var väl lite därför vi tog med den. Här, för att det kan vara liksom, grejer som marknaden kommer titta väldigt, väldigt noga på i rapporten är ju just skuldsättningen. Fortsätter att komma ner, kassaflödena? Kommer de fortsätta att liksom uppvisa en bättre trend än vad de gjort senast, senaste tiden? Så Det ska bli jätteintressant. för Aktien är ju väldigt billig vilket alla lyfter fram. i typ 30 under historiskt snitt senaste tio åren. Ska aktien komma tillbaka? Och Då har vi bara en graf på det. som, som Man ser här- då, där man ser att Securitas senaste åren har ju gått extremt mycket sämre än vad Stockholmsbörsen har gjort. Så det finns ju ett, ett, ett stort gap att stänga. Så att, ja, håll koll på den rapporten, helt enkelt. Ja, Sen hade vi tänkt att lite så här i förtid på något sätt sammanfatta den här rapportsäsongen. Men när vi tittade på hur bolagen har gått som har rapporterat så var det ju i inspelande stund precis 50-50 upp eller ner. Så att slår man ihop dem så kanske det inte blir så meningsfullt. Jag tror att eh, liksom snittreaktionen om du tittar på alla bolag på Stockholmsbörsen, den var minus 0,2%. Ah, okay. Det har inte hänt någonting med nej, andra ord. Så att jag tänkte att vi istället ska ta och jämföra mindre och större bolag för mm. att se om, vi har pratat förut om den här annalkande småbolagsrevanschen. Då Just undrar jag, det. har den kommit eller inte? Ska ja. vi ta och titta på din graf? där? Ja, men Det kan vi göra. Eh, och bara, men vi kan väl också bara säga lite grann att eh, jag tycker ändå att sektorn sticker ut. återigen, du gillar den. Skruva dem muttrar. De gör det ju bra. Eh, det måste man ändå säga. Om vi kollar svenska bolag generellt så tycker jag att de återigen ut åt det positiva hållet. Men då, småbolag mot stora bolag. Och då då, kan vi se då, Den här har varit förut i det här programmet. Där man då ser att en uppåtgående... Det här är då småbolag i relation till storbolag. Så att Om vi har en stigande kurskraft då betyder att småbolag går bättre än stora bolag. Och Vi ser ju ganska tydligt här från 2022 så är det storbolag som har gått väldigt mycket bättre. Ja. Ska man säga då kanske att småbolagsrevanschen lyser med sin frånvaro? Så här långt i alla fall. Ja, men Exakt. Och Vi väntar hela tiden på när det ska vända. Och visst, småbolag har ju ändå kommit tillbaka lite, grann. men storbolag har ju fortsatt att gå relativt bättre. Just och Det är väl det som blir intressant nu, när vi kommer in i andra halvlek. På den här rapportperioden. Småbolag rapporterar generellt efter, de stora. Så de kommer ju nu. Så att det, Jag såg en hel radda idag på morgonen. som kom. Jag har inte sett eh, varken siffror eller kursreaktioner än. Men eh, vi får se lite grann vad de har att bjuda på. Om, ja, och sen jag tänker om vi blickar se. längre fram också när vi går in i ett läge med lite lägre räntor. Så ja, då kanske vi kan se den här revanschen. Vi har ju lyft fram det som ett argument för revanschen, ja. Den vi som lever får se. Ja. Och då har du ett jobb kvar. Kan du gissa vad det är? Ja, just det. Ja, jag ska förmedla att all handel och trading är förenad med risk och att allting som har sagts i det här programmet det ska ses som inspiration och ingenting annat. Eller? Och med det tar vi också och tackar alla er som har tittat den här veckan. Vi är tillbaka nästa.